Ja, Jesper Wiberg, du har valt att förlänga kontraktet med 2 år med Hudik Hockey. Hur resonerar du kring det valet att stanna? Nej, först och främst ska det bli jättekul att få vara kvar. Vi påbörjade en resa och egentligen redan första säsongen jag var där, då var vi nedstängda för corona och det. Förra året så tog oss hela vägen till kvalserien och gjorde väl bra där. Men det finns väl fortfarande hungern att vi ska spela Hockeyallsvenskan och vi ska helst bli klara för Hockeyallsvenskan nästa vår. Lillis presenterar en väldigt rolig idé. En spännande idé som jag tror fullt på. Jag vill med hjälpa till och bidra med mitt och försöka så vi kan ta klivet upp. Det stod ju för en bra första säsong i HC, men ökade målskytte med hela 12 mål den förra säsongen. Hur ser du tillbaka på den gångna säsongen för din del? Det var en speciell säsong. Dels publikmässigt jättetråkigt att det inte var någon publik i Ulysses. Om man jämför med första året så var jag helt förundrad över att det kunde vara så. Jag trodde inte det var så bra tryck i hallen som det var. Väldigt tråkigt där. Sen var det en speciell säsong med tränarbyte mitt i. Vi startade lite knackigt och det var något tränarbyte och Lillis kom ner. Vi hade han fram till jul. Sen var det Mange och Vesslan var efter jul. Så att och mycket som hände, speciellt som på så sätt, men jag tror samtidigt att vi växte som grupp och kom tillsammans ännu starkare med allt som hände och skedde. Så att, i sin helhet så tror jag att det gjorde oss, tog oss dit vi hamnade för att vi växte för varje dag som gick och vi hade ett tydligt mål hela vägen att vi skulle ta oss till kvalserien. Väl där så kanske ja, det var någon coronapaus och vi kanske torskade nog den match där som vi hade behövt vinna och sådär. Så att vi var väl, gjorde det med bravur ändå tycker jag. Ni hade ju väldigt bra kemi i er kedja där med Jansson och Byström Johansson. Vad var det som gjorde att ni klickade så bra ni tre? Det känns som vi kompletterar varandra väldigt bra. Jansson är en speluppläggare, har en väldigt fint öga för spelet och hittar magiska passningar. Byström jobbar hårt, vinner mycket puckar. Och så jag där då, som ska försöka peta in dem där i slutändan. Och något sätt liksom vi kompa ihop det där väldigt bra och fick bra resultat av det också. Många undrar såklart också hur det är med din skada som uppkom i slutskedet av säsongen. Hur är statusen där? Jag håller på att rehabba för fullt. Fortsätter prognosen som det ska så ska jag bli av med, har ju haft ett specialskydd här nu är det 10:e veckan. Har 2 veckor kvar med det. Sen ska jag vara fri det om det går som det ska, som det verkar ha gjort. Och efter det så blir det väl kanske, ja, jag har sagt att jag vill inte förhasta någonting heller utan vill fullt redo när jag kommer tillbaka så jag räknar med ett par månader rehab ytterligare på det så att jag kan vara tillbaka kanske någon gång i september skulle jag tro. Jag är inte redo för en ny säsong om det flyter på som det ska. Du var inne på att första säsongen det var Hudik Hockey så stängdes det ner när ni var i playoff 3 på grund av corona. I kvalserien nu så blev du skadad. Hur tufft var det att få den skadan då i kvalserien inför kvalserien? Klart, det är inget kul. Det är väl min första riktiga skada någonsin också så att det är väl aldrig kul att den kommer och sen kommer man väl ganska oläget också. Klart man jättegärna har varit med där ute och spelat. Men det är väl därför valet blir att stanna också. Jag känner att jag känner mig inte färdig än utan finns fortfarande hunger som att gå upp med HC i Hockeyallsvenskan. Det är väl någonting som vore väldigt mäktigt. Ja, för mig finns det bara ett tydligt mål. Vi ska stå och gå upp nu till våren 2022 blir det. Utan så att det känns väldigt inspirerande och det tror jag att det är en hel grupp som kommer jobba efter det också så att det känns väldigt inspirerande. Och en ny tränarstab inför säsongen och jag vet ju att ni har träffat gruppen och träffat tränarna och träffat de spelare som är kvar klar hittills. Hur ser du på den här nya tränarstaben och de spelare gruppen som är klar hittills? Nej, men det ska bli spännande. Dennis har lite koll på sen förut. Han
var väl i Huddinge under mitt, han hade J20 då, mitt sista år när jag var i Huddinge i U16 där, så att han känner jag väl till lite sen tidigare så där. Mange har jag haft nu 2 säsonger, klockren, seriös, funkar väldigt bra. Seriös med fysbiten och han, jag tycker, bra stöttning. Sen Rickard då, den jag inte har superkoll på kanske, men han verkar vara väldigt ambitiös, väldigt duktig med video och sånt där som kommer vara väldigt avgörande och viktigt för oss och inte. Slutligen då, var det var ju nära som sagt senast i kvalserien, men vad känner du, var det där lilla sista som saknades som ska dit den här säsongen? Nej, men det är väl, vi skulle lite mer rutin kanske vi behöver bygga på, så det tycker jag vi har dels byggt på oss på de spelare som är kvar och får varit med, dels på de som kommer in, ta en sån som Johan Lindan var med nyss och gick upp i SHL. Så att det är sån rutin som man behöver och det är väl det vi har fått in och byggt på oss, så att det är väl det vi ska växla upp ännu nivån och där när det verkligen gäller här i slutet av säsongen. Vi ska gå upp helt enkelt. Det finns bara ett alternativ så här. Det är det jag lever och spelar efter, kommer spela efter varje dag, så att, och jag vet att alla andra kommer göra också, så att, jag ser väldigt mycket fram emot säsongen, att nu ska jag bara se till att bli hel och fräsch så att man får dra igång igen. Det låter bra. Då tackar vi dig där och önskar lycka till inför kommande säsong. Toppen, tack så mycket.